det blir fler och fler zombie hela tiden och till slut så är det nästan bara zombie kvar på jorden. Det är det vanligaste scenariot då i de här zombieberättelserna. Man kan säga att det finns två sorters zombier. Den första är ju sprungen ur haitisk kultur och en del av voodoo-religionen. Och då blir zombien en viljelös slav helt enkelt som användes som produktion. Och så finns det en nyare variant som kom i och med George Romeros film Night of the Living Dead 1968. Och den är kannibalistisk, den är odöd och den är smittad av någonting och i sig smittsam. Och den brukar orsaka någon typ av apokalyps, alltså att nästan alla blir zombier utom ett fåtal människor. På 60-70-talen var den mer en symbol för massan och användes ofta politiskt som en kritik av kapitalismen eller sådär. Att zombierna bara ville konsumera, man ett omättligt, en hunger som aldrig kunde släckas. Jag tror att det finns två anledningar att zombierna har blivit så himla populär. Den ena är att vi måste hantera det faktum att världen håller på att bli sämre. Att vi ser klimatförändringar, vi ser de ekonomiska kollapser, peak oil, pandemier, massa sådana här varningar. Vi behöver hantera de rädslorna på något sätt. Och då är ju zombiekulturen, eller populärkulturen, ett vanligt medel för att liksom kunna hantera det. Och då ser man också att i tider när det är osäkert så finns det mer och mer apokalyptiska skildringar. Jag tror den andra varianten handlar om att en rädsla för att vi inte kan bestämma över våra egna liv, att vi inte kontrollerar våra egna liv, att det är någon annan som bestämmer, att det är någon annan som gör att vårt verkliga jag inte kan blomstra och komma fram ordentligt. Den vi känner att vi är innerst inne. Och då kan vi ibland tänka att så här, efter apokalypsen, ja men då kommer i alla fall jag kunna komma fram, den här personen som jag är innerst inne. Zombien är inte bara en skräckvarelse längre. Det finns ju zombier i nästan all populärkultur. Det är inte bara de här stora tv-serierna, utan det finns ja, men i de flesta tv-spelen, i vanliga serier som inte handlar om zombier. Det har blivit ätit sig in från att vara en ganska subkulturell gren i skräcken till att det blivit ganska mainstream faktiskt. Och jag tror att det har att göra med att det handlar just om det här med att hantera de rädslorna som finns. Även om man inte är rädd för just zombier så är man rädd för att samhället kommer kollapsa. De här zombiewalksen som har börjat dykt upp, och det är egentligen från i början på 2000-talet var den första i Toronto tror jag. Det är ju väldigt intressant och speglar väldigt mycket av hur populär zombien har blivit. Hur folk, att väldigt många vill klä ut sig till att vara döda och ruttnande på något sätt. Det är ett tecken på att zombiekulturen är här för att stanna. Det blir större för varje år, det blir liksom en kultur som tar plats och börjar synas mer. Men jag tycker det är väldigt intressant, de här fenomenen. I zombiewalkarna så försöker människor ofta spetsa till det så mycket som möjligt och göra liksom så spektakulära sminkningar som möjligt. Det kan vara någon som har fått en skiva genom bröstet eller att det är brudpar eller att det är någon seriefigur till exempel som har blivit zombie. Och det blir väldigt inkluderande också. Det behöver inte vara de här superdyra, superhäftiga sminkningarna, även om de är fantastiska, utan att det räcker med ganska lite för att kunna vara delaktig. Det tycker jag är väldigt bra, att det är en så här inkluderande kultur. Yeah.